Andra perioden blir stökig, framförallt efter denna situation. Jonas Frögren går hårt åt Max Friberg. Friberg ligger kvar och Jonas Frögren får naturligtvis matchstraff för den förseelsen. Timrå har mycket puck i den andra perioden men skjuter på tok för lite. Och en tackling mot huvudet händer i den här matchen också, det som jag pratat så mycket om den här säsongen. Ja, det gör det, men jag tycker det är en jättestor skillnad här med tacklingar jag sett tidigare. Här har ju faktiskt Timrå spelaren pucken och även blick på Färjestadsback här som är, vem är det? Frögren va? Ja. Visserligen tycker jag det är en armbåge uppe i ansiktet, men här är ändå tacklingen på en puckförande spelare. Det har jag inte sett de tidigare tacklingarna som är ett långa avstängningar. Så att man, där man ser att puckföraren också vet att det kommer någon. Precis, det är en jätteskillnad Marie att tackla en spelare som är puckförare och icke puckförare. Sen kan det vara en ful tackling ändå, och det är det i det här fallet. Men trots allt har Timrå spelaren pucken och blick på sin motståndare. Mm, och det blir 5 plus 20 minuter och matchstraff här för Frögren. Ja. Mer då? Ska det bli någonting mer tycker du? Nej, jag tycker nästan inte det. Jag tycker att på något sätt måste man också kunna skydda sig som spelare. Och här är han ju med hela vägen. Och visst, det är en smutsig tackling, men man måste ju upp och skydda sig med någonting. Han kryper ju nästan ihop här i tacklingen. Och man kan inte bara skylla på spelaren som tacklar, utan man måste även is och kunna skydda sig och ta en tackling. Mm. 5 plus 20 är fullt rimligt, men inte mer än så enligt Renberg.